vi ska börja på Alteco som jag tittar på senast den 19 november. Och den 19 november då var vi ju typ här borta någonstans. Och då sa jag så här att vi ser nu en del tecken på tilltagande säljtryck. Vi ser att primärtrenden håller eventuellt på att punkteras och det kan då trigga ett ytterligare säljtryck. Och det blev det. Vi ser att fick en rejäl nedgång ner mot den här nivån som vi hittar här strax ovanför 70 öre. Men nu har vi sett lite eventuellt tecken på att köparna är på väg tillbaks. Vi fick visserligen en lång svans på ovansidan i fredags. Men är det så att vi nu får nya högre lågpunkter så kan det absolut vara så att Alteco är på väg att eventuellt mejsla ut en lågpunkt i bottenformation. Jag är för tillfället neutral till svagt negativ när det gäller Alteco.